Smart tänkt från hela världen, det är rubriken för bokserien Sikt. Här kan vi läsa texter av framstående författare, världsledande forskare och berömda tänkare. Idag djupdyker vi i en text ur Sikt nummer 2. Det finns råd som inte kommer från experter eller självutnämnda coacher utan från verkligheten, från erfarenhet från livets allra hårdaste prövningar. Råd som inte är teoretiska utan existentiella. Författaren och poeten Faiza Idle har skrivit texten Råd till mina medsystrar i Sikt nummer 2. Välkommen hit Faiza. Tack så mycket. Vad tycker du om den beskrivningen? Ja, den var berörande. Ja. Men ja, det är lite konstigt att höra om sig själv. Jag är fortfarande inte, och jag är inte van. Ännu Nej, inte jag är van. ännu inte van. Vem riktar sig råden till? Råd till mina medsystrar. Till de som behöver höra det, liksom, till mina medsystrar, till små fajsorna som jag brukar kalla dem. Vilka är då? Det är de här små tjejerna som växer upp liksom i lika tuff miljö som jag, eller som inte har någon vuxen människa som liksom kan säga till dem de här sakerna. Berätta lite grann om din bakgrund, var du kommer ifrån och hur du växte upp. Jag heter Faiza och jag är från Tensta. Jag kan börja där. Och jag växte upp i Tensta, växte upp med mycket bröder, växte upp med en pappa och en mamma. Och ja, där jag kommer ifrån så har det varit regler jag har behövt förhålla mig till. Och det är oftast regler som min pappa brukar säga en sak. Liksom, han brukar säga att en kvinna är som en vit skjorta och liksom, vad händer med en vit skjorta om den blir smutsig en gång? Vad menar han med det? Alltså han menar att min värdighet, liksom, om jag förstör mig själv på ett sätt så kan jag liksom inte komma tillbaka ifrån det. Och det har varit väldigt mycket så där jag kommer ifrån. Att när det kommer till kvinnan så får vi inte göra Strikt alltså. precis. Vi får inte göra Strängt. fel. Eller strängt och strikt skulle jag nog säga. Vi får inte göra fel medan en kille alltid kan komma tillbaka ifrån sina misstag för att han är en man. Så jag vill typ inte att mina små tjejer ska växa upp med det tankesättet. För att vi är människor och vi alla gör fel oavsett vilka misstagen vi än begår. Liksom. Så det är viktigt att de finner... Alltså hur ska jag... Ja. Ja. Vi ska prata mer om din bok också, så här, men man blir nyfiken nu. När kom du på att det där är någonting som du inte ställer upp på eller du vill tänka på ett annat sätt kring det här med att vara som en vit skjorta och aldrig få göra fel och det får inte smutsats ner och sådär? Alltså jag minns första gången som min pappa berättade det till mig. Alltså jag var så här, hur kommer det sig? Är du också en vit skjorta? Liksom. Och min pappa kunde... Sa du det? Ja, det är klart. Jag har alltid varit så. Liksom, när min pappa har kommit med sina påståenden eller att en kvinna ska vara på det här viset. Och jag har aldrig liksom förstått, även när jag var väldigt liten. Liksom. Och det gjorde ju så att min pappa var väldigt orolig över mitt tankesätt. Och han var så att du tänker som en svensk människa. Liksom, du ska inte tänka så här. Liksom. Och det är därför jag också blev ju skickad till Afrika väldigt tidigt. För att min pappa ville liksom... Han tyckte att jag blev hjärntvättad. Men sen samtidigt när jag har blivit äldre och kan stå på mig på saker och ting är han väldigt stolt över att jag inte liksom böjer mig för vissa regler och saker och ting. Att jag är den människan jag är. Och det har ju varit så att jag liksom har fötts till den här personligheten kan man nog säga. Det har förändrats lite grann. Då hade du hade din pappa och dina bröder. Det var många som då har vi förstått när vi läser det och skriver också. Mycket som var kontrollerade. Hade du några förebilder? Hade du någon du kunde se upp till i dina tankar om vad du egentligen ville vara eller bli? Pippi. Pippi? Ja. Pippi Långstrump? Pippi Långstrump. Så jag var ju Du är väldigt... Alltså, Du är rätt bråkig typ. det är det och jag var ju det också och jag är det än idag. Men det fick ju mig liksom att lära mig att jag kan stå på mina egna ben och jag kan liksom vara min egna person. Typ. Ja, hon är ju rätt så kavat som man säger. Hon klarar sig själv. Ja. Fick du läsa Pippi? Var det... Fick och fick. Ja, jag fick nog. Ja. Mm. Det var så hårt alltså. Det var inte säkert att man fick läsa Pippi Långstrump ens. Nej, om min pappa förstod vad Pippi Långstrump liksom var, det är klart att jag inte skulle få läsa det. Liksom. Men ja, så det är nog därför jag skrev det här. Mest av allt att inte låta sig liksom
hjärntvättas av våra äldres tankar. För att våra äldre är uppväxta på ett helt annorlunda sätt som inte vi är. Liksom, de har sett helt annorlunda saker. Och de kan inte riktigt förstå sig på hur det är att vara född i Sverige. Liksom, och, så, ja, Men vilken enorm resa du har gjort. tack. Från det där att du skulle helst vara en vit skjorta och aldrig bli nedsmutsad till vad du har liksom skapat själv. Skrivit bok, skrivit poesi. Etablerat dig som självständig, självklar för många. Så är det många som vänder sig till dig för råd. Jo, det är klart. Det är väldigt, väldigt många unga tjejer som gör det. Och samtidigt så vill jag ju inte heller att någon ska styra dem. Varken mitt Sverige eller det andra Sverige. Det är ju det. Det är därför jag skriver det här. Liksom, att de ska kunna finna sig själva och finna sin starka råd i sig själv. Liksom, och veta hur vill jag leva mitt liv? Hur vill jag tänka? Hur vill jag ha det? Liksom, för det är lätt hänt också att man tvättas bort i de båda världarna. Så det är väldigt viktigt att man liksom hittar sig en stark grund i sig själv och ska veta vad det är man vill. Liksom. I sikt nummer 2. Det här är en textsamling, smart tänkt från hela världen. Ett litet guldkorn där i. Råd till mina medsystrar. Det är 3 sidor som ett, jag vet inte om man kallar det poem, det är som en dikt, det är som poesi som är dina råd till medsystrarna. Vi går tillbaka till den här texten, för så får du förklara lite och prata lite om de här olika råden som dyker upp i den här. Att vara konstig är det finaste man kan vara, skriver du. Vad menar du med det? Jag menar att i och med att när jag växte upp och hade mina egna åsikter och hade mina egna tankar så var jag ju alltid utanför. Liksom, jag fanns inte med i gemenskapen. Och jag har växt upp och alltid trott att det är något fel på mig för att jag är konstig. Men sen senare när jag uppfann liksom att shit, någonting händer med min penna. Du vet, jag kan måla med den, jag kan göra så mycket med den. Och det är så här, om jag inte hade låst in mig själv i garderoben hade jag aldrig upptäckt, menar jag, Pippi Långstrump. Och då hade jag aldrig liksom, kunnat bli den här personen jag har blivit. För Pippi har ju levt med mig hela mitt liv. Liksom. Så det är därför att när någon säger att du är konstig eller att du sticker ut eller att det är något fel på dig. Liksom, det är så här, nej, att vara konstig det är verkligen det finaste man kan vara. Och att de ska kunna embracea att de är konstiga. Kände du dig konstig? Ja, jag känner mig konstig än idag. Varför det? Jag vet inte, jag känner bara att jag är konstig och jag börjar tycka om att jag är konstig. För ju mer jag möter normala människor så vill jag inte vara det ens. Känner du dig konstig överallt eller känner du dig speciellt konstig med den gamla kulturen eller med speciella sammanhang? Nej, jag känner mig nästan konstig nästan överallt. Det är väldigt sällan jag inte känner mig konstig. Och det kanske det är bland andra människor som också är konstiga. Men det är ju bland det finaste man kan vara, säger jag. Ja, precis. Jaga aldrig guldet, för då kommer du aldrig nå det. Vad menar du? Det jag menar är att liksom till ungarna som jagar pengar, liksom går in och gör allt brutalt man kan tänka sig bara för att få de här pengarna. Och förväntar sig att det är guld du ska få utifrån det. Men du kommer inte att nå varken de pengarna du vill ha och du kommer inte nå det du vill ha. Liksom medans att om man hittar någonting man brinner för och älskar så kommer automatiskt all guld att komma till dig. Liksom, så det jag menar är att inte vara desperat över någonting liksom, på det sättet. Och inte heller liksom, det är som att du ska få en position i ett jobb. Liksom. Du behöver inte klia din chef i ryggen och göra allt som din chef vill att du gör för att du tror att du kommer nå det guldet genom att du böjer på dig själv. Så det jag menar är att liksom, det som är menat för dig kommer att komma till dig och kämpa till en nivå där du inte behöver uppoffra dig själv för att nå det. Oavsett vilken väg det än är. Det är tufft och för många känner nog att det är svårt att komma någon vart. Det är svårt att nå det där guldet när man kanske kan nå det på ett enklare sätt eller ett hårdare sätt. Men det är ingen väg att Nej. gå. I guldet, är det bara pengar eller är guldet något annat som man Det kan är söka? öka lyckan? liksom, lyckan även i relationer i sig. Liksom, det är så här, ju mer du jagar någonting kommer du aldrig att få det. Så man ska slappna av lite grann. Precis, så bara ta det lugnt. Sitta lugnt i båten. Liksom. Så kommer det. Det kommer. Lär känna dina triggers. Ja, när du vet om vad är det som triggar mig. Ja. Då kommer inte andra Det som retar dig eller det som får igång det får igång dig, Ja. det som får dig att gå banor du aldrig hade gått. Liksom. Om du får reda på vad är det som gör ont hos dig. Och när du får reda på vad det är som gör ont hos dig, då kommer inte andra människor att kunna använda det emot dig. För att det här livet
det är inte alltid gulligt. Liksom. Och om du inte vet vad det är som triggar dig och jag vet vad det är som triggar dig, så kan jag få dig att göra saker och ting som du aldrig trott att du hade kunnat göra. För att jag vet, där kliar det och där ska jag klia. Liksom. Så det är väldigt viktigt att få reda på vad är det. Och ju mer du lär känna dina svagpunkter så kan du... Och då är de inte triggers längre kanske? Nej, det är de inte. Vilka är dina triggers? Det skulle jag inte säga på tv. Eller på Bjud på något? Nej. Någonting. Vad är det som kan reta dig då? Vad är det som får igång dig? Det skulle jag inte säga. Men det går att reta dig? Ja, det är klart det går att reta mig. Det är ju klart det går att reta mig. Alla blir väldigt nyfikna nu. Men någonting. Nej, Det är någonting som du har kommit över då? jag kan säga Någonting som var en trigger som du liksom, det där vet jag är en trigger, jag kan hantera det. Nej. Du är stenhård. När jag läste Ett ord för blod, så fick jag känslan liksom att du levde. Det handlar ju om när du växte upp. precis. Det är hårda saker för någon som har vuxit upp på ett annat sätt att läsa. Det känns som att du lever liksom i flera världar samtidigt under tiden. Alltså en värld där du var tvungen att vara försiktig och anpassa dig till männens regler. En värld när du då, för det gjorde du bokstavligen, gömde dig i garderoben, din lilla värld, kanske när du var väldigt liten också. Och sen en inre värld där du var drottningen och där du bestämde regler och livet. Är det rätt uppfattat? Var det så? Var du Fajsa i alla de världarna? Eller var du Fajsa i mer i någon värld? Alltså jag var ju mest Fajsa i min egna värld ju. I garderoben, där fick jag ju bestämma vem jag skulle vara. Men det var ju svårt att liksom vara sig själv när min personlighet är väldigt sprallig och tar plats och liksom så här, se vad jag tycker och känner. Liksom, det var inte alltid utrymme för det där. Liksom. Det var inte alltid utrymme att man fick göra som man ville. Och då handlar det inte bara om i mitt hem, utan det handlar om att alla andra människor runt omkring också i mitt område gör ju så att man är inboxad på ett visst sätt och man ska vara på ett visst sätt. Liksom. Så det blir ju så att man, även om min mamma låter mig göra någonting, så kommer mostern där borta inte att låta mig göra det. Eller någon kommer kännas... Alltså, jag skulle nog säga, det här kommer jag få säkert jättemycket problem för, men speciellt alltså, somalier skulle jag nog säga, för jag kan inte prata för någon annan. Det är lätt hänt att vi känner oss entitled med varandra. Liksom, även om det inte är liksom, en släkting till mig eller någonting. Men om jag gör någonting som triggar honom, då kommer han att säga sin åsikt till mig. Även fast han inte har rätt att göra det. Så alla har på något sätt rätt att lägga sig i om man lever på ett sätt som de inte tycker... Som de inte tycker är passande. Och det behöver inte vara opassande heller. Men bara de inte tycker det är passande. Så räcker det för att de ska komma in och lägga i sig. Liksom. Hur är det idag när du är etablerad, när du är känd? Du ger ju liksom råd till folk, du är en förebild för många. De kan inte göra riktigt samma sak idag, eller kan de det? Idag kan de inte göra samma sak, för att de vet ju såklart att jag inte bryr mig. Men jag skulle nog säga att de kan påverka min mamma. Du vet, min mamma är ju kvar där fortfarande. Liksom, och det är så här, min mamma har ju relationer fortfarande. Och det är så här, om jag säger någonting i en intervju som triggar dem, så kommer man att ringa min mamma. Och det spelar ingen roll om det är samtal från Somalia, om det är Pakistan, om det är vad. Alltså det är bokstavligen att min mamma kommer få ta smällen för det jag uttrycker och det jag säger. Så. Och det gäller nu också, det du säger nu? Också. Så nu kommer någon eventuellt lyssna om jag sagt... och gillar inte det du säger? Finns det fortfarande någon som tycker att du ska inte sticka ut, du ska inte säga en massa saker, du ska inte tycka och inspirera systrar? Och hålla på, liksom. Ja, det är fortfarande. Det är klart att det behövs fler som du, men hur kommer man åt det där? För vi vill ju inte ha det så. Nej, det vill vi verkligen inte ha det så. Och det är därför vi måste liksom, bygga på små människorna, att de ska få liksom göra det som passar dem. För att i slutändan, det är så här, de säger åt mig att jag inte ska prata eller skriva, men det är det är min dröm. Jag vill ju vara en poet, det är det enda jag har varit. Du kan inte tvinga mig att vara en läkare när jag inte vill vara en läkare. Och det är det jag menar när jag säger att man ska följa sin egen väg. Och då menar jag inte att du ska kunna liksom jobba med det du vill jobba med. Du ska kunna ha dina egna åsikter och dina egna tankar. Och du ska kunna vara din egna person oavsett om en hel värld står emot dig. Liksom, det är tufft. Ja, det är svårt. Det är ingen enkel match, det är inte. Men det är ännu svårare match att leva ett liv som inte är ämnat för mig. Ja.
Det som du pratar om går ju att applicera. Det går ju att applicera på mångas uppväxt, även om inte konsekvenserna blir så hårda som att man skickas till hemlandet eller att man får stryk. Du skriver ju hemska saker som du upplevt. Men om man bara går till många människor och många barn och unga och kvinnor som växer upp har ju rätt mycket förväntningar på sig. Precis. Så hur ska man klara att få respekt av de andra och att de ska acceptera ens val? Det finns för många föräldrar som hoppas på att barnen ska bli läkare och Så, det blir de inte. men det blir de inte, för det är inte någonting de vill. Och det är viktigt att så här, du får leva med att man inte kan göra alla nöjda. Det är det handlar om. Acceptansen av att okej, går jag min väg nu kan du göra pappa besviken eller mamma besviken. Men så länge det inte gör mig besviken. För i slutändan, jag lever inte för min mamma eller min pappa. Liksom. Det är så här, alltså. Och det gäller det. Mina råd är inte heller för de som endast har haft det jättetufft. Utan det handlar ju om de här små sakerna som att inte låta din chef trycka på dina triggers eller inte låta din pojkvän göra någonting mot dig. Eller liksom att inte börja festa för mycket, dricka för mycket vin. Och liksom, att man ändå kan förstå att allt du gör som liten har sin konsekvens. Än idag när jag har valt att liksom fixa mitt liv och sköta mig och vara en bra person. Fortfarande saker och ting ligger där, faktura, pappershögen och saker och ting jag har gjort som jagar mig och jag är så här snälla. Jag har gjort allting för att bli en liksom bättre person. Och samtidigt är det väldigt många människor som också retas på att jag inte varje gång de hör mig prata offentligt att jag inte ber om ursäkt för det jag har begått. Liksom. Men det är så, jag har ju skrivit en hel bok och jag har ju uttryckt liksom, jag är inte stolt över någonting, jag har ju tagit ansvar över det. Men det går inte att varje gång ni hör mig prata att jag ska be om ursäkt för det jag har begått. Liksom. Det är så här, det funkar inte heller. Så det handlar om att också, man måste lära sig att gå vidare med vissa saker och ting också. Hur viktigt är det att ha några, det är nästan självbesvarande fråga, men hur viktigt är det att ha några riktigt nära sig? Alltså för du beskriver ju nära vänner, men sen är det vänner som sviker eller som du känner att du sviker, några som går och blir mer extrema. Det händer ju saker, det är ju till och med människor som dör nära dig. Hur viktigt är det ändå att försöka ha några nära sig så man håller sig, man inte blir galen? Jo, det är viktigt att du åtminstone har någon person som du älskar och som älskar dig, som du kan vända dig till. För att kärlek är det enda egentligen som botar oss. Du vet, när livet är som det är och har varit för mig så är min tjejkompis där och ska krama om mig. Liksom, då känns inte det som har hänt så pass tungt för jag har någon att dela det med. Så det är väldigt viktigt. Men om du nu inte har, då är det ännu viktigare att du är en bra kompis till dig själv. Liksom att du fortfarande ger dig själv den där kramen eller att du fortfarande hör dig själv. Liksom. Och det är mest det här med skammen är ju nog den jobbigaste känslan jag har battlat med hela mitt liv. Liksom, oavsett när de här killarna har gjort någonting mot mig eller liksom man har sagt saker och ting om mig så är det fortfarande liksom jag som har lagt skulden på mig själv. Som att det kanske är jag, det kanske är mitt fel. Så det är väldigt viktigt att när man inte har en kompis som kan säga till dig, det är inte ditt fel. Att du ändå säger till dig själv att liksom, det är inte ditt fel. Det är viktigt. Det är viktigt. Och om du nu på riktigt liksom verkligen inte har någon, man ska inte heller isolera sig själv. Det var kanske inte bästa tipset att liksom sköta dig själv. Men att du går till någon lärare, gå till någon vuxen människa, liksom gå till någon också som kanske inte heller går igenom det du går igenom. För att det är då du också kommer kunna få lite mer sympati. Medan någon annan person som har gått igenom exakt samma sak som du har gjort kommer ju bara, nej bror det är lugnt, liksom, drick lite vatten och gå vidare. Så kanske någon professionell människa runt omkring hade nog varit bra. Vad gör du idag? Vad har du på gång? Idag Ja, skriver på en diktsamling, nya dikter. nya dikter. Ja. Och ja, jag bara tar det lugnt. Fortfarande går på terapi, fortfarande behöver liksom hjälp. Trots att det var länge sedan och jag lever ett jättebra liv som jag är jättetacksam för. Men som sagt, saker och ting knackar på mig också. Liksom. Så Du tar hand om dig. måste, Ja. det är prio 1. Hur skriver du då? När skriver du? Är du disciplinerad? Skriver du? Går du upp, skriver eller skriver när andan faller på eller skriver på nätterna? Eller? På nätterna, för det första det går inte att planera poesi. Alltså det går inte. Nej. Jag vet inte ens vad jag ska skriva. Liksom, mitt hjärta berättar till mig när jag är klar med dikten. Så jag vet aldrig riktigt. Jag kan inte planera om att idag ska jag skriva. Det går inte. Så när skrev du senast? Skrev du Senast igår natt? Eller? Nej, före igår på natten. Hur kom det då? Hur kom det till dig? Det kommer bara. Det är som att det är en känsla att
liksom sköljer över mig och jag blir så här, okej, jag måste få ut det här, det är någonting. Sen så tar jag en penna och papper och så skriver jag och sen får jag reda på okej, det är det här det är och sen kan jag gå och lösa det. Liksom. Du är så skönt gammaldags. Du tar penna och papper, Definitivt. bokstavligen alltså, Bokstavligen. och skriver för hand. Det går inte annars. Nej, jag har testat att skriva liksom för telefonen och så, Ja. men det är inte samma känsla som det är när man skriver penna och papper. När blir det här klart då? När får man läsa detta? Ingen press alltså. Ja, det gör du redan. Men snart, hoppas jag. Några månader bara. Ja. Tusen tack Faiza för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Faizas specialskrivna text finns att läsa i Sikt nummer 2. Den finns i din bokhandel. Känn den här sköna känslan av att ägna en stund åt lite längre tankar och känna sig kanske lite smartare än igår. Tack för att ni var med. Vi ses och hörs nästa gång. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.